Sverige vänder mot vänsterkantens vänt. Där är Totte Nyman. Och bra svenskt anfall. Nyman avslutar. Jagar sitt första svenska landslagsmål här. Ja, bra spel. Gammalt Elfsborg arbete. Rodén, Hiljemark och sen också smart av vänt att lägga in bollen på ett tillslag. Svåra för försvararna. Stoffer Nyman som är ganska så stor.